del här och vi kommer byta riktning i alldeles närheten av Hallsberg och rulla in där för att ytterligare invänta besked. Ni vill ta en liten bensträckare ut i friskluft eller någonting sånt, så kan ni passa på att göra det, bara ni håller er i närheten av tåget. Alltså om ni vill gå ut och ta en liten bensträckare så går det bra att göra det. Och bara ni håller er i närheten av tåget så ska det inte vara några problem med det. Och jag kommer att återkomma med mer information så fort jag har fått besked från vår trafikledning hur det blir med detta tåg. Tack så. Och som det ser ut just nu så beräknar Trafikverket att det skulle vara ska åtgärdat cirka 12.45. Alltså det kontaktlinjen beräknas just nu preliminärt vara åtgärdat till cirka 12.45. Huruvida om detta ska komma då, om det då blir någon ändring på det, så kommer då givetvis att informera er om detta. Men just nu, preliminärt, så ser det ut som att Trafikverket ska vara klara med sina reparationer vid cirka 12.45. Men det är högst preliminärt. Och skulle det bli ändring på detta så kommer vi givetvis att återkomma med mer information om det här. Det är ju bjud. Ja, det gör du säkert. 15. 13 och 15, och det är fortfarande preliminärt då. Det ligger alltså cirka 1 timme och 55 minuter efter ordinarie tidtabell. Och för er då som har anslutningar i Skövde, Alingsås och Göteborg så kommer jag då att återkomma med mer information. Hur det blir med era anslutningar svårt att få ett besked från våran trafikledning. Alltså er som har bytt i Skövde, Alingsås och Göteborg så kommer jag återkomma med mer information så fort jag fått besked från vår trafikledning hur det blir med era anslutningar.